Quizme, quizme, wop, wop, wop. me, wop, wop, wop. Ja, välkomna allihopa till detta quizme avsnittet, avsnitt 45. Då kör vi Chris me test, Family Guy Edition. Ja, det där quizme, me, me wop, wop, wop. Jag har fått det från Simon Idag ska vi köra family guy Chris me test. Så då kör vi avsnitt 4. Jag, jag har bara så här att säga. Quizmetest kommer jag göra till 50 avsnitt sen eller slut. Slut. För det finns liksom inte många quiz att testa längre för det. Vissa är så snuskiga som jag inte vill ha med. Då kör vi. Det här onda bebisen heter den. Ja. Vad heter barnet Peter och hans gäng hänger i? Öh, jag har ingen aning. Den är sämst på farmor. Jag, jag vet inget. Vad heter deras efternamn? Guy? Gillar du farmiger? Ja, jag tar det. När den onda bebisen fick mästningen vart trygade han? Eh, jag tror i lekplatsen, jag vet inte. Varför får Ryan alltid idioter till flickvän? <här> Nej, varför har du med det ordet? <här> du, för att det finns... Eller ingen vanlig människa som vill gå ut med hunden. Han gillar... Omsa tjejer, alltså... Han är efterbliven. Alltså det här fattar jag inte riktigt. Det är att jag bara var dum. Vi tar den där, jag vet inte. Nej, vi tar den. Du att titta tittar du aldrig på mig? Ja, ni ser. Jag. Quizmetest. Onödigt. Såna dumheter. Ja, jag kommer göra till 50 000, sen är det slut. Slut. Ja, då får jag tacka för ni som tittar på videon. Gilla, kommentera, prenumerera, så missar ni allt jag säger. Sämsta quizmetestet på länge. Ja, bara det är roligt om man förstår. Ja, förlåt för att jag sprang Hejdå.